Det finns många olika former av jämförelseoperatorer. Vi har redan sett operatorn där du kan jämföra om två stycken är lika eller inte. Utöver dessa lika jämförelseoperatorer så finns det en hel del andra också. Vi kan använda olika operatorer för att se vilket av två tal som är störst till exempel. Här har vi en liten lista på olika operatorer där vi jämför om ett värde är mindre än något annat eller större än, eller om vi vill mindre än eller lika med. Om vi jämför 3 och 3 till exempel så är ju 3 och 3 inte mindre än det ena eller det andra, men däremot så är de mindre än eller lika med det andra. Faktum är att de även är större än eller lika med den andra också. Så precis som vanliga algebraiska regler så finns det även i JavaScript stöd för att kunna jämföra om det ena talet är mindre än det andra också. Någonting som är väldigt vanligt i all form av programmering och JavaScript är inget undantag är logiska uttryck. De logiska operatorerna vi använder oss av är och, eller, samt icke-tecknet. De här tre operatorerna är jämförbara med den boolska algebrans och, eller, samt icke. Vi kan ta ett litet exempel på det här. Först och främst ska vi väl säga det att alla sådana här logiska uttryck kommer alltid att leverera sant eller falskt som svar. Om vi tar första exemplet här, om halkbana och uppkörning och teoriprov är fixat, då har vi ett körkort. Eller det andra exemplet, om man är människa eller hund eller katt eller kanin så är man ett äggdjur. Vi kan använda de här operatorerna om vi börjar med och-operatorn så innebär det att om alla ockade steg är sanna kommer resultatet att bli sant. Vad det gäller eller jämförelsen så räcker det att det ena eller det andra eller det tredje eller det fjärde är sant så kommer resultatet att bli sant. Slutligen så har vi icke-operatorn. Om vi säger om icke tänt så är det alltså släkt. Så icke-operatorn ser till att negera ett visst uttryck. Vi ska ta ett litet exempel på dessa logiska operatorer tänkte jag. Vi börjar med att deklarera tre stycken variabler. Vi säger att a är 1, b är 6 och c är 4. Det är våra tre variabler som vi ska leka lite grann med nu. Och sedan ska vi utföra lite tester på de här och se vad som säger. Vi kommer nu att göra true eller false uttryck här och det vi vill ha som svar är antingen true eller false. Om vi börjar och skriver lite jämförelser här. Vi har tre stycken olika jämförelser att göra. Jag tar snabbt och skriver in de andra tre. Förlåt, jag tar snabbt och skriver in de andra två. Där, det var väl magiskt snabbt jag fick skrivit in det där. Vi har tre rader som kommer att skrivas ut på skärmen här. Och på varje rad så kommer det att stå true eller false. Om vi börjar med att titta på vad som troligen kommer att skrivas ut så jämför vi den första och ser C är lika med 4, står det. Och C är 4, så den första halvan är sann. Nästa jämförelse, A är 3. Det där är ett falskt uttryck. Så vi har ett sant och ett falskt. Det ger oss slutresultatet falskt. För att det där ska vara sant så måste ju båda sidorna så att säga vara sanna. Nästa uttryck. A är lika med 8. Om vi jämför A och 8 så ser vi att det där är falskt. Vi kan väl skriva till här. False och true var väl de första där. Tvärtom va?
true och att med false ger oss false. I det andra fallet så har vi A jämfört med 8. Det där är falskt. Vi kör därefter en eller-operation på B större än eller lika med 4. Och B är ju 6, så B är större än eller lika med 4. Det vill säga vi har någonting som är true. Om vi jämför false eller true så kommer resultatet att bli true. Slutligen, C mindre än eller lika med 7. Ja, eftersom C är 4 så är det där sant. Det där ska ockas ihop med icke. Och så ser vi vad det står. C större än 2. Ja, C är ju 4 så C är större än 2. Så det där utvärderar vi till true. Så det vi har än så länge är true ockat med... Ja, vi har ju icke true, så icke true är ju samma sak som att säga false. Och om vi ockar tillsammans true med false så får vi slutresultatet false. Vi sparar och testar i webbläsaren. Precis som vi anade så ger oss det första uttrycket false, det andra uttrycket true och det tredje uttrycket false. Tilldelningsoperatorerna vi har att tillgå är vanliga höger till vänster associativa association, förlåt, tilldelningar. Tal 1 är lika med 78 eller summa är lika med tal 1 plus 45. Det är associationer och tilldelningar som vi har sett tidigare. Men det jag tänkte berätta är att vi i JavaScript har några genvägar till detta. Vi kan skriva plus är lika med eller minus är lika med och så vidare. Om vi skriver plus är lika med så betyder det helt enkelt tal 1 är lika med tal 1 plus 6 och så vidare. Så vi har även möjligheten att kunna skriva till exempel delat är lika med som ett förkortat skrivsätt av tal 1 är lika med tal 1 delat med 2. Det finns någonting som heter inkrement- och dekrement-operatorerna också. Någonting som är extremt vanligt att man gör i nästan all form av programmering är just att öka och minska en variabels värde med 1. Om vi till exempel vill stega igenom någonting med en for-loop eller om vi vill minska någonting i en for-loop så är det då väldigt vanligt förekommande att det man önskar minska med är just en etta. På grund av att det är så vanligt så har vi fått en genväg till att göra det här. Om vi skriver till exempel a++ så innebär det att vi tar variabeln a och ökar den med en etta. Så efter det att a++ är färdig så kommer a att innehålla ett värde högre. Om det är 6 till att börja med och vi säger a++ så kommer a till exempel efteråt att vara 7. Om b är 4 och vi säger b minus minus så kommer b efteråt att innehålla värdet 3. Observera dock att om det står plus plus före eller efter variabeln som vi har lust att ändra på så är det olika saker. Kort förklarat kan vi väl säga att om vi säger a++ så ska vi först använda variabeln a och därefter öka dess värde. Om vi däremot säger plus plus a så ska vi först förändra variabelns värde och därefter använda den. Vi har lite exempel på det här på den här sidan. Om vi börjar med att tilldela a 7, b 4 och därefter så säger vi c är lika med a++. Om vi bara håller oss till regeln att om det står variabel plus plus så ska vi först använda variabeln och därefter förändra den. C kommer alltså att få värdet 7 därför att först använder vi variabeln och tilldelar variabel a, det vill säga en 7, tilldelar den till c och därefter ökar vi dess värde. På
På raden under ser vi ett exempel på det motsatta. D är lika med minus minus B, står det. Ja, B var ju 4 från början, men i och med att vi skriver minus minus B så kommer vi först att förändra Bs värde och minska ner den till en 3, och därefter använder vi värdet och tilldelar 3 till D. Så där har vi ett litet exempel på vad som blir skillnaden på om du skriver A++ eller plus plus A. Plus plus A innebär alltså att vi först förändrar värdet och sedan använder vi den. Det där var allt jag hade för er i det här kapitlet, och jag hoppas att det var lärorikt.